annan som haft kontakt med UFO sedan flera år tillbaks är Ante Jonsson från Tingsryd i Småland. Hans första kontakt med UFOs inträffade en vinternatt i februari 1984 då han var på hemväg i bil från Ingelstad. Det var när jag skulle köra hem härifrån, ungefär mellan 1 och 2 mil. Så finns det över vägen, det springer rätt mycket älgar och rådjur. Ofantligt mycket egentligen. Och där brukar jag vara lite uppmärksam på det här. Och när jag kommer fram en bit fram innan så kommer det en liten, och jag trodde det var ett barn från början. Jag tänkte det att det var ett barn ute mitt i natten vid det här dagsset. Så jag reagerade lite på detta då och ja. Tänkte att de ska väl hem eller någonting eller varit hos någon. Men sen när jag kommer fram till ängen så sakta jag ner ytterligare då och tittar först åt höger och sen åt vänster och sen när jag tittar på vänstersidan. Då får jag se någonting som jag inte känner igen. Det var ingen älg och inget rådjur utan det var, jag har kallat det en ubåt. Men det är bara att det är ingen ubåt som ligger i vatten utan den hänger några meter över trädtopparna. Och ofantligt stor, mellan 75, 85, 90 meter kanske. Lång den här. Och det första som slog mig var att den här killen måste ha sett det här också då, men jag tittade ut men han var försvunnen. Han fanns inte på vägen längre. Sen som jag sa så hade jag ju varit och visat bilder. Så jag hade ju all möjlig utrustning i bilen, allt utom kameran. Naturligtvis. Jag blev nyfiken på det här och tänkte jag måste köra hem och hämta kameran. Så att jag mer eller mindre la väl gasen i botten och vet att det var halt och slirigt. Och kommer hem och hämtar kameran och säger till frugan. Det var första gången jag har nämnt ordet tefat då. Och då innan jag kom på. Så jag sa det till henne att jag sitter tefat. Och jag vill se om jag kan ta ett kort på det då. Och när jag kör tillbaka så slår det mig det att det är väl antagligen inte kvar. Utan men jag fortsätter ändå i hopp om att det är kvar. Och mycket riktigt när jag kommer fram så finns det inte där längre. Och jag blir naturligtvis hemskt besviken. Och kör ner 300-400 meter längre ner till ett vägskäl. Och ska vända där. Och när jag kommer ner strax innan korsningen då så har jag ljusen från bilen rätt på ett ofantligt stort svart mörkt föremål som blockerar hela vägen. Och det hänger väl ungefär mellan 50 centimeter och meter över banan om man säger. Och det var ju som sagt lite halt sommardäck. Jag har aldrig kört något vinterdäck så på vid den tiden och i och med att det var ett barmark för mesta tiden. Och jag började glida mot det här när jag bromsar för det är ju det felet jag gör. Jag panikbromsar alltså. Och snurrar runt det här och försöker komma därifrån. Och gör om man säger mer eller mindre ett helt varv. Innan jag sen ska försöka köra och glida ner till på vänstersidan då kommer ner i diket och fastnar i snödriva. Och när jag tittar upp igen ut mot vägen då ser jag inte det här föremålet igen så jag får inbilla mig att det är någonting som jag har inbillat mig då mer eller mindre och ska gå ut och se om jag kan komma loss med bilen för jag kunde inte köra loss den som det gick och se hur det stod till Och när jag öppnar då vänsterdörren på bilen så är det någonting som tar tag i mina armar eller i vänsterarmen, bara i vänsterarmen. Och jag känner att något rycker mig ur för bilen riktigt precis som jag var en docka. Så jag tänkte det att vad det här är för någonting om det. Jag kunde inte förklara vad det var egentligen. Jag begrep inte vad det var. För inte det längre. Jag ser bara de här figurerna då. Och går upp, eller de drar mig upp. Där är en krök, sen ligger det ett hus. Och där står en traktor och en bil. Och jag förstår att han är hemma den här killen som bor här inne. Så jag vrålar ju och sen försöker ta mig upp här. Men då kommer det ytterligare 2 stycken att ta tag i mig. Ta tag i den andra armen då. Men de tar inte i armen för de bara håller man säger jackan med ett rätt stadigt grepp. Och hur den är så lyckas jag få loss den ena armen och drämmer till en i skallen. Jag tror det är huvudet. Jag såg aldrig något ansikte eller så men jag mekade efter huvudet. Och han dansar i backen den här då. Och blir liggandes där, han rör sig inte. Jag vet inte varför men. Då kommer det fram ytterligare en, tar tag i ryggen på mig här bak och börjar slita och dra. Sen så när han har tagit tag i och börjar gå uppåt längre upp mot en annan äng som ligger där. Då får jag se det här föremålet igen. Men då ser jag det på antingen akterifrån eller man säger framifrån. Och då liknar det inte en ubåt. Då liknar det mer en katamaran. För det är 2 stycken pontoner under det här. Och jag blir livrädd naturligtvis. Men sen av någon anledning så slutar jag göra motstånd. Och jag vet inte om det beror på bilen som kommer på stora vägen då. Man får se en strålkastarsken då mellan träden. Och fall det beror där på att de släpper mig. Det vet jag heller inte. Det har jag aldrig fått svar på riktigt. Och jag i alla fall tar mig tillbaka till bilen. Jag kryper tillbaka till bilen. Utan någonting på fötterna. För tofflorna vet jag inte var de tog vägen. Så jag blir genomsöver fötterna.
och kryper in i bilen och sätter mig där inne. Och jag försöker starta när jag heller bara sätter mig här. Va? Sen kommer jag inte ihåg någonting för en stund efter. Då står det 2 stycken personer utanför bilen. Och jag får ju för mig att de är tillbaka igen då. Va? Så jag låser bilen och jag börjar rolla då. Va? Men sen får jag upptäcka att det är 2 stycken poliser som har kommit. Va? De säger inte så mycket heller konstigt nog, utan de bara mer eller mindre, jag får följa med dem då i bilen här och de skjutsar in mig till lasarettet. Va? Och där får jag då diverse behandling då. Tills jag säger någonting om att det eventuellt kan vara något GHB eller någonting sånt här. Va? Och de frågade om jag hade druckit alkohol eller om jag på något annat vis var påverkad av sådana här grejer då. Men det var jag dricker inte sprit överhuvudtaget. Och ja, jag kan säga att det slutade där. Sen, det gjorde jag inte för att jag kom till ett mentalsjukhus. De körde mig dit sen. Va? Och där fick jag stanna i 3 dagar sen för observation som de sa. Men där fick jag en behandling som jag inte önskar min värsta ovän. För att så nere har det aldrig blivit någon gång. Men jag var inte sämre, jag sa ifrån. Så jag sa min livs mening till dem. Sen så efter det då ringde de ifrån kriminalpolisen i Växjö. De ville ha ner mig innan jag körde hem eller skulle åka hem. De ville göra ett förhör då helt enkelt. Och de skulle valla mig på brottsplatsen som de säger. Och jag ställde upp alltihop, jag förklarade vad som har hänt och bad dem då att inte säga någonting om det här. Va? Och det accepterade de. Och sen att det här kom ut och man säger till allmänheten sen, det beror ju på att jag blev så förbannad rent ut sagt. Varför myndigheterna, jag agerade på detta viset. Varför de inte tog det här på allvar. För att då ska du veta att under tiden jag låg inne på lasarettet, då hade det varit folk hemma hos Birgitta och mina barn då och anklagat mig för spioneri. Hur konstigt den kan låta. Va? Att jag skulle vara någon form av spion som är ute och fotograferar sådana här militära anläggningar på nätterna. Va? Okej, det är militärt område där jag var. Va? För att den här stora vägen används som landningsbana. Där finns hangarer och liknande bunkrar och grejer runt omkring. Va? Så att de tog ju kameran och filmade alltihop. Och sa att vi ska ha de här bilderna. Men jag har inte tagit några bilder, sa jag. Jag har inte tagit en bild. Det här var ju en ganska ryslig händelse vad jag förstår för dig. Men ändå har du fått fler kontakter. Jo, jag har haft massor med kontakter sedan dess. Va? Och redan när jag låg på det här sjukhuset, eller psyket som vi kallar det, va? Då kom det andra dagen, då kom den här känslan att jag kommer att träffa dem igen. Va? Och jag blev väl naturligtvis lite skärrad igen, för det släppte inte det här. Va? Att jag skulle få uppleva det här igen. Va? Men då hade jag ingen aning om att det var någon helt annan upplevelse jag skulle vara med om då. Va? Så att det blev mycket enklare. Och mycket bättre och finare på alla vis. Och det är den första upplevelsen efter det här som hände med bilen då. Va? Den kom väl 3 veckor tror jag det var. Mellan 3 och 4 veckor efter. Va? Då satt jag hemma och tittade på tvn. På ett program som heter Notknäckarna tror jag det heter. Och när jag sitter framför tvn. Jag vet inte vad det beror på, men det var som jag har sagt tidigare här, jag får en känsla nere ifrån lilltån. Tänker att det är någonting som börjar krypa nere ifrån och upp över benet och sidan, va? Och upp i nacken till att stanna där uppe. Och någonting som säger mig att jag ska ge mig ut, alltså gå ut. Och jag hade inga planer på att gå ut överhuvudtaget. Va? Men okej, jag fick det här för mig att jag måste gå ut och det blev starkare och starkare. Jag gick naturligtvis ut. Va? Gå ut på gatan och det är som vanligt, det är ingenting ovanligt. Jag ska här ute och göra. Va? Utan jag fortsätter och går en bit bort till för att röka samtidigt. Då rökade jag också, men sen går jag emellan. Då får jag se en man som står under en gatlykta. Och det är väl ingenting där som är folk som är ute och ränner om kvällarna mer än jag. Va? Men då slog det mig det att jag tittade, då hade han ingenting på, vi ska säga en 20-25 centimeter mellan kanten på rocken han hade och marken. Det var tomt. Det fanns ingenting. Han hade inga fötter helt enkelt. Så jag blev lite konfunderad här och tänkte, vad är detta för någonting? Så jag tänkte, nej, jag går in igen. Och vände mig och gick tillbaka. Då fick jag det här igen, precis som ett nackskott. Och säger att jag ska vända om och gå mot honom här. Va? Ja visst, och jag vet inte varför jag bara gör det. Va? Men samtidigt som jag börjar gå mot honom, då förflyttar han sig. Förflyttar jag mig 3-4 meter, då har han också förflyttat sig 3-4 meter. Va? Så det är precis som det var någonting emellan oss som hela tiden stöter ifrån varandra. Va? Men ändå så har jag det här att jag ska följa efter honom. Va? Och han går ner en skogsväg och ner till ett litet kärr. Och jag följer efter honom hela vägen. Här. Och går ska jag inte säga för han flyter mer eller mindre fram. Va?
Men jag går efter honom och kommer ner till det här kärret då, och där får jag se den här farkosten igen. Fast den i mindre skala än vad den var i vägen. Och jag började fundera varför de ska visa mig det här, eller varför jag har med det här att göra överhuvudtaget. Va? För jag var ju fortfarande lite rädd, va? Men inte så som första gången. Va? Men jag gjorde som du sa, så jag följde efter. Och när jag kommer ner till det här kärret, då försvinner den här mannen. Han försvinner under den här farkosten. Och helt plötsligt bara borta. Då syns inga ljus, ingenting. Va? Inte någonting. Men sen efter en stund, då kommer det precis som man säger en ljuspelare, eller vad man ska säga. Jag vet inte vad det är för någonting. Va? Och den kommer närmare. Jag backar väl. Jag blir lite rädd för det här, för att den kommer mot mig. Va? Jag är lite klurig, så jag går bakom ett träd. Men den här, jag vet inte hur det går till, men den sveper runt trädet och precis som suger tag i mig på något vis. Va? Och drar upp mig här uppe. Va? Och jag är helt vaken. Jag ser ner att jag kommer högre upp. Va? Och sen går det bara några sekunder. Sen så står vi hemma över gräsmattan vid huset på baksidan. Och där släpper de ner mig på gräsmattan. Men sen upptäcker jag en sak när de ger sig iväg ner över sjön. Då är där, jag tror det var 3 eller 4 klot. Det kan vara lite större än en fotboll. Orangefärgade klotar som lämnar den här farkosten och slår ner i backen då. Va? Och spåret försvinner. Sen försvinner skeppet också då. Det var den biten. Menar du att du söks upp? Jag söks upp. Upp i luften och blev hängande i luften, och sen fördes du... Och sen fördes jag över träden och hem, för att där är en granskog emellan där jag bor och där jag var, där jag befann mig för tillfället. Och över träden, jag ser alltihop under mig. Va? Helt klart. Och sen blev jag nedsläppt av gräsmattan. Jag vet inte om det skulle vara någon demonstration eller vad det var, för det fick aldrig klarhet i vad det var. Det bara hände. Va? Hur kändes det? Ja, jag ska väl säga, okej, jag var skakig och nervös och rädd, va? Men inte så att jag får illa av det. Jag vet inte vad det beror på det, men normalt sett så har jag sagt mig själv att jag skulle varit livrädd egentligen. Men jag var aldrig. Efter det här har Ante åkt med UFO massor med gånger. Han berättar om detta i boken Fantastiska resor med UFO. Besök hos utomjordiska civilisationer. Guide på resorna har oftast varit UFO-kvinnan Jenny, som blivit en nära vän till honom. Får du kontakt med dem? Nej, det är väl inget speciellt. Det händer i det här med torn, va? Men jag har också fått telefon. Jag har träffat folk ute i samhället där jag bor. Sådana som jag inte känner igen. De bor inte i samhället, som har kommit fram till mig och sagt att jag ska gå till en viss plats. Va? Och varför jag har lytt dem, det vet jag heller inte. Men jag har gjort det på någon anledning. Och mycket riktigt, när jag går till den här platsen så har antingen hon här Jenny eller någon annan dykt upp, va? Som jag har pratat med. Vad är det för plats du går till? En speciell plats, säger du? Ja, det är en speciell, det är en sjö och den ligger 27 kilometer från där jag bor. Va? Så det är också en annan konstig sak varför de har valt just en sån bit, att jag måste ligga och köra då emellan varje gång. Men det har ju fått förklaringar till sen att det är tydligen en speciell anledning till det här. Det är ingen märkvärdig plats, utan det är okej, där är en sjö, där är en strand, en gammal bladplats, där är lite björkar, lite enbuskar, lite stenar. Va? Så det är inget alls märkvärdigt med det. Och stora riksvägen, den går inte mer än 200-300 meter ifrån den här platsen. Så det är inget alls märkvärdigt. Men för mig är den där som en... För vem som helst som kommer dit så kan ni säga att det är inget särskilt här, det är precis som det är överallt.